I 3 veckor har jag skjutit upp och ta ut soporna. Oj, shit, vilket problem, Hampus. Och jag har sagt i 3 veckor att jag ska snart. Det bara sker inte. De är liksom legat. Och ja, det ligger väl lite gammal mat där och andra prylar som jag inte hunnit tagit tag i. Men jag har ju insett att om jag aldrig använder det där rummet något mer, då behöver jag ju aldrig ta ut soporna. Nu är ju soporna vid ytterdörren, inser jag. Men jag vet inte vad som händer. Jag är inte lat. Jag har blivit sån jävla kung på att prokrastinera. Prokrastinera, ett annat ord för att skjuta upp, vara lat eller hitta på ursäkter. Prokrastinera, viktigt att inte missta det för systerordet kastrera. Helt annan aktivitet. Men jag ska diska. Jag ska bara prokrastinera lite först. Kom igen, 1 minut bara. Jag ska diska. Ska bara. Nej, förlåt, det har redan ballat ur. Det här var inte meningen, förlåt. Nej, men alltså jag vet inte vad det är som sker. Liksom du förbereder dig för någonting. Du ska diska, plugga, jobba, städa huset, inte vet jag. Och så är det någon liten människa i din hjärna, det kanske bara är min, Som säger åt dig att nej, du. Ja, sluta, jag kan visst ha ett riktigt jobb med viktiga papper. Där det står viktiga papper. Så, en liten underskrift här, sen är jag bara klar då. Va? Men vad håller du på med? Jag vill bara se Family Guy. Kom igen, bara lite till! Snacks. Vad händer? Vad är det som sker? Men bara ta lite choklad. Men sluta, jag går ju på diet. Men sluta, herregud, du kommer vara gubbfet om några år ändå. Ta bara chokladen. Fattar ni nu vad jag menar? Alltså man sitter där, redo för att plugga. Ja, jag kan plugga. Jag pluggar ibland. Jag är en smart människa. Man sitter där redo, tar upp sin pluggbok. Plugg. Ja, men hallå. Alltså hur ska jag kunna en sån grej? Det är ju inte mitt fel att du tror att du är imposter när. Ah! Ja, jag vet vad Among Us är. Jag är inte helt bortom flötet. Alltså, tänk dig den här grejen nu då. Det här sker för dig, det sker för mig antar jag. Tänk dig om det sker för folk med riktiga jobb. Alltså folk som har jobb som faktiskt betyder någonting, som är viktiga. Det kan ju inte ske för dem. För okej, låt oss rädda lite liv då. Skalpell. Skalpell. Skruvdragare. Skruvdragare. Tack. Jesus! Syrgas. Syrgas, doktorn. Doktorn? Nej, jag vet inte. Alltså, det känns bara. Jag känner mig inte rätt mode. Vadå mode? Det är så tråkigt. Så här var inte på Greg's Anatomy eller Scrubs. Jag vet inte. Jag känner mig väl bara inte inspirerad. Vadå inspirerad? Patienten förblöder ju. Jaha. Tack. Ja, nu känner jag mig verkligen inspirerad. Va? Hjälp! Hallå! Hjälp! Vi behöver hjälp här! Ja, jag kommer väl då. Herregud, vad är det för tjata? Bra. När vi kör, kan vi inte köra den här Stayin' Alive? Va? Ja, men kom igen, det blir roligare då. Herregud, kom igen nu. Stayin' Alive. Stayin' Alive. Det kanske bara handlar om inställning. Det handlar bara om att ta tag i det och göra det nu. Slåss mot jag ska ta ut soporna på riktigt nu. Det ska jag faktiskt ta. Eller så, jag kan ju göra det imorgon. Det är ju ingen skillnad. Tack för att ni kollade, glöm inte att prenumerera på kanalen. Vi syns nästa. När fan la jag ut en video sist? Vad har jag gjort den här tiden? Är det Among Us?